Idag ska vi göra någonting som inte man så tyckligt gör. Och det är ett gammalt hantverk och det är inte det lättaste hantverket som man skulle kunna tänka sig. Vi ska tala om guld och bladguld och slagmetall och brons. Man tänker när man förgyllder någonting så tar man in för att typ en burk med guldbrons och så målar man över det. Här till bronsier. Men här är inte någon riktig, det var inte någon riktig kvalitet. Jo, det går nog bra, men det är till sista kanske inte uppnår. Det gäller det här bladguld och slagmetall och här förgyllningsarbeter, så det är ett skilde yrke. Så inte vet jag nu om jag är ute på olovlig mark och tassar och blandar med Ades arbete. Men jag ska nog försöka. Jag är nog hållit på med förr med olika resultat. Nå, först till bladguld så här, här. Jag kan bara visa hur det ser ut. Vi ska inte lägga bladguld idag, utan jag ska arbeta med slagmetall. Men jag ska visa hur bladguld ser ut. Och här på det sättet är det som det kallas för bok, en bok det här som är inne i och det är in ett 25 blad. Själva guldbladet är 8x8 cent. Och det här går inte att ta i. Det går inte heller till andas och på det. Inte host och inte nys och inte några drag. Absolut bara lugnt. För att kunna lyfta det här så använder man en guldlig kniv. Och jag står bara och lyfter upp och visar hur det ser ut. Skulle jag nu ta. Då ser det ut så till. Tunn. Lägger jag tillbaka till. Och vad som jag tycker själv är så svårt med det här, då är skrottar. Då skulle man ju vilja ta i det, men då försvinner det. Jag kan inte ta i det här, utan man måste bara försiktigt försöka få det. Då man ska ha lyfta så har man det här ut i guldläggar. Så måste man sota i håret så det var statisk. Och så lägger man bara så till. Du går till dra. Släpp då. Ja, här är bladguldet. Och jag ska lägga bort det så inte blåser bort. Och så lägger man då på här föremålet som man ska förgylla. Det här gripan så det är delat med bladguld. Och det betyder att man lägger in vätsko under först, guldläggningsvätsko. Och så ser man i mindre betor, så stort lägget i ark och så lägger man ner dem. Det här har jag nu lagt med bladguld, som inte ni får se. Och nu ska jag putsa ner det här som har, ni ser att det är allt ojämnt. Med mjuk pensel så tar man försiktigt och jämna till det. Och så tog jag med fina ställen, det syns lite, och det här rör som ligger under det här kallas för poliment. Och jag ska ju inte syns i dem. Se nu, det blir bläck. Jag ska gå egentligen till polera det här, men som sagt, jag bör inte polera. Det var riktigt som guldigt och riktigt blank. Ja. Men idag tänkte jag då att jag ska hålla med mig till det här som vi kallar för slagmetall. Och här på det sättet är ett helt guld.
först nu när jag visar det så tror allihop det här är guld. Men det är inte guld. Och koppar och zink som är släggt ut i tutiblader. Vad som är stillna att man kan som helt enkelt ta i det här. Jag kan titta i med fingren och lyft. Som inte gav med bladguld. Det här är ju mycket säkrare till arbete till början om man som vill göra. Jag har bara en nackdel det här. Det oxiderar. Och det betyder att det mörknar. Och med tiden så var det mistade glansen och allting. Så man behöver nästan lacke eller maskalacke. Men fernissu eller lack. Alkydlack eller vatulack eller någonting som bara som skyddar sånt syreslippet till. Nåja, nu ska jag tänkte jag skulle lägga det här slagmetall på det här vingan. Men först så måste jag lägga till som jag ska fästas i. Och här ser ut så till här en produkt som man spentlar på. Man kan blanda det här själv, men det är inte mycket arbete med det här så man kan bespara och så använda det här. Det finns, det här är på vattubasis. Det finns också på oljebas. Injektion heter det. Och med det här injektion på vattubas. Nu börjar jag vara nu. Jag provar. Tip. Allt är inte guld som glimmar. Vad vill man säga om det här? Som sagt, inte med guld är det här. Bara grönt. Är det något speciellt material i den här handsken? Handsken har jag bara så inte kommer fejt av fingrarna och så mjukare till arbete med. Nu kan man använda fingrarna förstås. Men jag har sett att de proffsen har handskan på sig. Så det säkert, då ska jag säkert vara så. Så. Ja, bevingade ord. Vad ska man säga till man förgyllde vingor? Sväva ut på gyllne vingar. Ska man säga det? Till exempel. Och då är det nog lite spännande här och man ska helst vara nervös och ha bråt och hosa. Man måste både ha bråt och man måste ha lugnt. Så ni ser så kan jag ju ta i till. Så det. Tack för idag och så om ni var intresserade av det för djur, börja med slagmetall. Det kan man ju ta i, men ett annat kan man inte andas på heller. Men det var grant och intressant. Tack för mig.